Okej, god morgon allihopa och välkommen till en ny vlogg. Idag är det lördag den 23 januari. Klockan är nu just 12.27, alltså den har blivit jättemycket nu. Jag vaknade faktiskt av mig själv vid 9:30 typ, ja. Så det var riktigt nice. Men ja, jag hade duschat nu, haft ansiktsmask och liksom laga alla produkter som jag ska ha. Så yes, men det tog ganska länge när jag hade ansiktsmask och allt sånt innan. För det var mycket att det skulle ta ett tag och torka och shit. Men nu så har jag helt enkelt lagat frukost. Så jag har två bröd för tillfället, men jag ska säkert la flera sen snart. Och så har jag Oboy. Alltså det var så länge sedan jag drack det och det, alltså det är så gott. Men nu så ska jag bara kolla lite typ Netflix och äta. Alltså jag har ganska mycket jag vill hinna göra den här helgen, så jag tänkte att ni får helt enkelt hänga med. Jag fick reda på en ny dag att jag ska också tvätta bilen. Så ja, det blir mer än jag trodde. Hej Becky. Jag glömde att visa, men alltså se vad söt. Han hade just händerna på armen min. Okej, så där hörni, nu har jag, eller oh shit, nu är jag jätteoljig här. Men det brukar vara så när jag har lagat, eller hållit på med ansiktet och sådär. Klockan är 2 nu, så det är jättemycket. Men jag har hållit på att redigera en video och sådär. Men nu så ska jag ut och tvätta bilen här. Jag tänker att det är mycket mer nice när det är liksom ljust ute. Men jag har på mig svarta mjukisbyxor, stickor och bara en sån här en fluffig flis, och sen så har jag en jacka på och så ska jag ha mössa. Men jag har typ min blåa där uppe och orkar inte hämta den. Alltså jag har köpt den här för några år sedan. Men den är som så här rosa glittrig. Men jag har inte använt den nu. Så jag funderar på om jag ska använda den. Men jag känner att den... Alltså jag tycker om den. Så mycket nog mer. Men eller som färgen är lite sådär. Alltså den är som samma färg som mitt ansikte. Typ. Men jag vet inte. Den är ändå som så här lite längre. Och det tycker jag om. Jag gillar inte när det är som så här platt. Men ska jag ta den? Jag börjar använda den så får vi se. Ja, men nu får vi helt enkelt ut och tvätta bil. Jag tror inte det kommer ta, alltså det tar nog inte så jättelänge. Men den är jättekytig så att det blir bra. Det är också plusgrader idag. Det borde vara i alla fall, för mamma kikar och frågar ifall jag kan tvätta den nu. Det ska, ja det är +3 grader idag. Det är sjukt konstigt. För det har liksom varit minus typ 23. Så att det är som jättekonstigt nu. Eller det var som när det var minus 20 grader. Så kändes det som att det var som plusgrader. Alltså det här känns som att det skulle vara sådana moonboots typ. För det känns lika så här klumpiga. Ja. Men också därför att när den står stilla hela tiden så laddas den ur hela tiden. Eftersom det finns ju där stöldalarm och sånt där. Okej. Okej, så där. Nu blev det inte så att jag tvättade bilen för att bilen var inte hemma. Eller så mamma är ute och kör med den. Så därför så kan jag liksom inte tvätta den. Men hon ska typ komma hem snart. Så att då så ska jag väl säkert far typ direkt och tvätta den. För jag vill ju ändå göra det när det är ljust. Men ja, jag tänkte typ sminka mig nu. För att ja, jag ska filma in en video idag i alla fall, hade jag tänkt. Och det spelar ingen roll ifall det är ljust ut eller mörkt. Så jag kan nog göra det, för det är ju ändå lördag. Ingen ska upp tidigt imorgon. Så att det gör inget ifall den skulle i misstag bli ganska sent inspelad då. Så jag ska i alla fall sminka mig nu. Och sen så ska jag städa rummet. För att jag ska som spela in en sån här cheap clothes look expensive. Någon sån där typ. Eller alltså som, för jag är ju ändå inte en sån som vill som spendera mycket. Alltså inte vill jag som spendera 100 euro på ett plagg. Nej. Utan jag kör ju ganska mycket så här second hand. Eller typ nu köper jag typ inte alls några kläder. Senast var liksom november på Shein. Men sen dess har jag inte köpt några kläder. För nu har jag som insett hur mycket kläder jag har. Så att jag spenderar inte något mer på det. Men jag tänker att det kan bli ganska kul video och sådär. Den videon kommer nog ha kommit upp före den här videon. Så att ifall ni vill se den. Och lite sådär.
vad jag gör den videon, så är det bara att kolla. Men ja, jag hade också tänkt den här helgen egentligen ha spela in en video då jag testar sån här mer. Okej, jag vet inte riktigt vad det är för slags mat. Alltså det är som nudlar som är lite starkare. Och sen är det sån här typ, jag tror det heter epoxy mushrooms. Men jag är inte helt säker, men det är någon sån där vita mushrooms. Alltså jag har sett massa sån här ASMR mukbangs. Och alltså det ser som så gott ut. Så jag har länge velat testa det. Idag så kommer jag inte hinna göra det, för jag har som inte köpt några ingredienser. Och imorgon så ska typ mamma la lasagne. Så att då tyckte pappa att jag ska göra det istället nästa vecka. Så. Men ja, alltså jag har märkt nu att allt mitt smink börjar ta slut. Alltså det tråkigaste är ju nog till att köpa smink eller så, sån här påfyllningar. Usch vad tråkigt, man vill ju inte sätta pengar på det. Okej, så andra försöker nu då att tvätta bilen. Alltså pappa är inte här nu just, och nu på vintern vet jag inte vart han liksom har vattenslangarna. Och pappa är inte hemma nu just, och han har inte telefon med sig, så jag har ingen aning. Och det är liksom, jag kan inte tvätta den utan det, eller ja. Så det är ju shit, så jag kommer typ måste fara ännu en tredje gång ut. Ja, alltså. Tur att jag inte skulle göra allt jag hade tänkt nu heller. Jag skulle inte ha hunnit, för det här har redan tagit skitlängd bara. Men jag kan väl inte göra så mycket än att gå typ in igen. Alltså. Jag har liksom gått nu i flera av förråden. Men det liksom finns inte någonstans. Och jag hade tänkt gå och se det här förrådet också. Men ni ser här hur högt snön är. Ni ser här. Alltså, nej, det här går inte. Varför är det så där? Okej, försök tre. Nu kör vi. Klockan är 5. Och det är ganska mörkt, så jag skaffar en sån här. Och nu har jag här skummit värre. Så let's do this. Okej, så där, nu har jag då tvättat bilen klart, och jag har lyckats få mig helt genomblöt. Men ja, alltså ni ser ju, nu är bilen ren och fin, eller så gott som möjligt. Fick i alla fall en sak klart nu. Alltså gud, jag fick sån ragge just på min säng, alltså det är helt sjukt, men vad fan? Så, alltså jag fick sån ragge på min säng just, för ni ser det här, den här saken här. Alltså den får alltid ner varje dag. Ja, och så försöker jag liksom få det lite fint här. Men alltså det gick inte, alltså det blev bara så knöligt och så att till sist fick jag typ sån ragge, så jag bara drog allt från sängen ner på golvet. Och fy vad jag hatar det här. Alltså fastän man inte ens rör på sig i sängen, man bara ligger som vanligt. Den här kanten så är typ där ner, man bara ja. Nu är det i alla fall lite fixat här på den här sidan och sådär. Här är nu lite kaos, och där är de kläderna jag ska ha. Men jag ska då filma den här videon jag talar om och sådär. Ja, och jag har klippt de här byxorna också, för de här har varit jättelånga, så jag har aldrig använt de.
Eller jag använde en gång då det var för långt och det släpade i marken och det gick ju skit. Men nu är det som riktigt bra. Eller jag ska ju som ha skor till. Eller när jag har skorna på så är det som perfekt. Men ja, klockan är faktiskt så mycket som 18.52 nu just. Och vi ska typ äta klockan 8. Men jag hinner nog filma lite. Men jag är inte riktigt helt säker på hur jag ska göra den här videon. Men jag tänker göra det med tidens gång och sådär. Och jag vet inte riktigt hur outfitsen ser ut ihop. Så jag får ta och testa lite under videons gång också. Så. Men jag bara kör på någonting. Jag ska gå ner och stryka de henne nu för att det är jätteskrynkliga. Men sen så kör vi helt enkelt igång. Okej, hörni. Nu har jag spelat in videon. Alltså jag har ingen aning om hur den går bli. Nu så ska vi äta också. Och klockan är... Den är 20:14. Men jag ska verkligen ta bort de hoopsen. Alltså, ah, ja. Oh. Nej, är det så skit? Är det så äckligt? Mm. Ja. Bara far undan. Okej, så där nu är klockan, var har jag telefon? Ja, nu är den 22:53 och jag har redigerat klart en video och så jag lagt upp den nu så att det är ganska sent nu, men de flesta kollar typ den här tiden så att ja, och det är ju ändå lördag. Egentligen så ska man typ inte lägga upp på lördagar, men ja, nu så ska jag och mamma kolla film. Jag frågar henne ifall hon vill ha. För att det skulle ju ändå vara ganska mysigt. Jag hade tänkt börja redigera den här videon. Jag hade lagat den där annorlunda videon. Alltså som jag lagar nu då på dagen. För att jag har ingen aning om hur den kommer bli. Så jag är lite taggad på att typ redigera den. För jag har ingen aning om hur det kommer slut. Och alltså jag har inte använt den här på skitlänge. Den här flisen. Men den är så mysig. Ja, nu håller vi på att försöka få Netflix att funka. Hallå! Och jag och mamma tog... Och en glass. Ja, en pirul och kaktus. Vill du ha popcorn, mamma? Nej. Ha här. Ja, men nu så funkar. Nå, det får väl bort. Mm. Måste säkert hoppa ur. Tools. Jaha. Vad heter det? Bridgestone någonting. Ingen aning. Okej, så hörni, nu har vi då kollat på filmen ett bra tag. Klockan är liksom 03:17:18 nu. Men alltså, den där serien var så bra. Alltså, eller den är, alltså vi har inte sett klart den för det var som 8 avsnitt. Och varje avsnitt är en timme, så att... Fast när jag skulle vilja ha sett hela serien idag så skulle det inte ha gått. Eller, då skulle jag vara uppe hela natten. Men alltså, den är så bra. Alltså jag vill bara se mer, alltså jag verkligen rekommenderar den. Posten det är som så här utspelar sig på 1800-talet, men alltså den är som, den är bara så himla bra. Men den har lite så här moderna inslag. Det var liksom så här, när det är sån där orkester på en sån här bal som spelar så är det sån här nya poplåtar. Fast som de spelar som om det skulle vara för, ja, för en. Men ja, alltså den var jättebra. Jag kommer lätt se om det, tror jag. Typ med Johan eller något. Men ja, nu så ska jag helt enkelt gå och sova för att ja, klockan är ändå liksom 3. Så nu tar jag bara helt enkelt av sminket och sen börjar jag gå och sova. Så jag hoppas att ni har gillat att få hänga med på min dag ändå. Men ja, så glöm helt enkelt inte att gilla, kommentera och prenumerera. Så ses vi i min nästa video. Hejdå!